Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då V64:s andra avdelning. Mitt i banan, bra start från nummer 5, Night Love Broline, som går mot ledningen längre utifrån 6, Macbeth Broline, markförlust i starten 9, Rely on Me. Nummer 6, Macbeth Broline, tar över mitt i den första kurvan följd av 5, Night Love Broline. Sedan följer på innerspår nummer 3, Elvira C. Palema, galopp i kön för 2, Star och Highlander. Först i andra spår en bit ner finns nummer 4, Melvin Ella, har bakom sig som 2 i andra spår nummer 12, Belcano Rich. Tittar vi invändigt har vi fjärde inför 1, Westline, tredje utvändigt 8, A Real Hit, 500 meter på 18,6. Längre ner i andra spår, fjärde utvändigt för nummer 10, Robin Hood B, som bakom sig följs av nummer 11, Seagull Back. Avancemang i tredje spår nu från 8, Real Hit, som strax kommer att ta positionen först i andra spår, snett utvändigt till ledande 6, Macbeth Broline, som har drygt 1200 meter kvar till mål. De är på väg upp för passering 1000 meter med nummer 6, Macbeth Broline, i ledningen 8, Real Hit utvändigt. Varvet på kilometertiden 19,8. I rygg på ledaren 5, Night Love Broline, andra utvändigt då 4, Melvin L.A., tredje invändigt för 3, Elvira C. Palema. Tack i tredje spår kommer nu från 10, Robin Hood B, får med sig som 2 i tredje spår nummer 11, Seagull Back. Vi har de 900 meter ifrån mål med nummer 6, Macbeth Broline, i ledningen 8, Real Hit på utsidan. Fortsatt via tredje spår 10, Robin Hood B, med där bakom 11, Seagull Back. I rygg på ledaren följer 3, Elvira C. Palema, andra utvändigt 4, Melvin Ella. Förlåt, nummer 5, Night Love Broline, i rygg på ledaren, tredje invändigt 3, Elvira C. Palema, 1500 meter efter 18,8. Med nummer 6, Macbeth Broline, i ledningen 8, Real Hit på utsidan. Fortsatt i tredje spår 10, Robin Hood B, mera bakom 11, Seagull Back. I rygg på ledaren finns nummer 5, Night Love Broline. Vi har dem mindre än 400 meter ifrån mål med Stefan Söderqvist och nummer 6, Macbeth Broline, i ledningen 8, Real Hit finns på utsidan. I vida spår provar nu nummer 11, Seagull Back. Dags för upplopp. Nummer 6, Macbeth Broline, leder av mindre än 200 meter kvar. Längst in försöker nummer 3, Elvira C. Palema, men det är klart grepp här för Stefan Söderqvist och nummer 6, Macbeth Broline. Kommer 3, Elvira C. Palema. Diskvalificerad nummer 2, Star och Highlander. Resultat lopp 4, V64-2. Toyotas lopp här segrade nummer 3, Elvira C. Palema och Peter Ingves.
Två blev nummer 6 Macbeth Broline, Stefan Söderqvist, och trea blev nummer 5 Nightlove Broline, André Eklund. Ordningsföljd 3-6-5. Segrande Elvira C. Palemar, uppförd av Carl-Erik Bender i Kvänum, ägd av C. Martinsson och Benders Sverige AB. Tränad av Per Hedberg från Axvalla och körd av Peter Ingves. Välsar kretsen kring Elvira C. Palema. Välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Peter Ingves dyker upp längst in på open stretchen med Elvira C. Palema. En häst som inte var helt enkelt att lista ut. Och Ingves missar aldrig chansen att få en kram. Grattis! Tack! Kände du att du vann? Inte riktigt, men Stefan grattade mig och han brukar ha klart för sig. Var kom du ifrån? Inifrån. Hur är det att köra där inne ibland? Ja, sådana här gånger är jag glad när det är open stretch, men det är så att det är flera spår och så fick man använda den. Vad kan du berätta om hästen? Jag har kört hästen tidigare en gång i ett försök där i storförpenatet testet. Och de ville att vi skulle vara snäll, men jag kände att jag hade mycket att åka med, så idag var det perfekt. Grattis. Tack. Och ägarinnan heter? Vad jag heter? Ja. Helene Bender. Gratulerar, Helene. Tack så mycket. Hur är du släkt med Karl-Erik? Dotter. Och är det din? Min sambo Christer. Hur känns det här? Jo, det är jättekul. Det är fantastiskt roligt när hästen går bra. Tycker du det är lika roligt med trav som din pappa gör? Ja. Ja. Vad härligt. Igår var det Åmål och imorgon är det Axvall. Ja, jo, men man är ju uppväxt i ett stall. Och det är bra med sommartrav så man kan åka runt och vara på plats överallt. Ja, visst är det det. Det är jättekul. Stort grattis. Tack. Vi säger grattis till kretsen kring Elvira C. Palema. Och vi har